Hej! Kanske undrar varför jag är här? Jag är väl berättad en ny bra film som kommer komma snart. Flygen och grisen i Hämnden är ett klövdjur. Men den har ju bara en trailer. Va? Alla vet ju att en bra film har två trailers. Här är det. Det var fel. Ja, men här är en riktig trailer! Jack, den utvalde, är här med efterlyst. Och bör mördas av alla lojala invånare i Sävar och utanför. Det var allt. Här har vi lite disco-musik. Flygande grisen i Hämnden är ett klövdjur.